Så gud, ni måste smika av dig. Nu ska vi och kalla bindor. Det ingår i kvällsrutinen. Välkommen till kvällsrutiner hemma hos familjen Arkombe. Ja, jag tänkte att vi ska sätta igång direkt. Men innan vi fortsätter så vill jag bara påminna er om att slänga en tumme upp, prenumerera på kanalen. Sprid massa kärlek i kommentarsfältet. För vi gillar ju kärlek. Och ni vet så här, idag när den här videon kommer ut så är vi på Mello. Och vi har ju träffat Lorraine, eller ja, hennes namn. Lorraine. Vi har träffat Lorraine. Ja. Kiana. Glöm inte att rösta på dem ikväll. Jag vet att det är många som vill se Bellas smekrutiner. Om vi kan nå i alla fall 2000 likes på den här videon så ska jag försöka övertala henne och gå igenom hennes läsor smekrutiner. Men vi drar igång. Våra kvällsrutiner och ja, vi ska ju snart sätta igång kvällsrutinerna, tänkte vi. Men innan vi sätter igång våra kvällsrutiner så har vi ett samarbete med Ridley som jag vill. Så har vi ett samarbete med Ridley som jag faktiskt först skulle vilja prata lite snabbt om. Direkt efter det så ska vi hoppa iväg och fixa en ny pyjamas. Mm. För man behöver ju pyjamas när man ska gå och lägga sig och kvällsrutin och sånt där. Så och du går in i duschen. Mm. Jag ska berätta om samarbetet, det kommer här. Yes, som sagt, den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Ridley. Och vad är Ridley då? Jo, det är faktiskt ett tidningsabonnemang som finns på app där du kan ta och läsa alla dina favorittidningar. Mer eller mindre 6000 stycken, både nationella och internationella tidningar. Och någonting som passar ju sjukt bra in på våra kvällsrutiner, det är ju faktiskt att sitta och läsa innan man går och lägger sig är ju det absolut bästa. Och innan jag fortsätter att berätta lite mer om Ridley så kolla gärna i vår beskrivning eller den kommentar som är fast. Där du gratis får testa Ridley i 6 veckor och du kan när som helst ta och säga upp ditt abonnemang. Det som jag tycker är så fantastiskt med Ridley, det är att först och främst så har ni nu alla mina favorittidningar. Och jag gillar framförallt att du kan ju alltid spara dina favoriter. Dessutom kan du läsa allting offline, så du behöver inte ens ha internet. Jag läste ju Ridley väldigt mycket när jag flög förut, pendlade till Stockholm, och då var det perfekt. Då kunde man bara spara offline och så kunde man läsa ja, nyheterna eller specifika tidningar. Som ni ser på appen också, så när du öppnar upp appen, de första tidningarna som syns när du startar appen, det är de tidningarna som jag tycker kanske är mina favoriter. Kan du ju gå in till exempel och se andras favoriter eller vad som är Ridleys absolut toppfavoriter. Och där inne kan du då ta och välja en tidning. Så väljer du en tidning till exempel. Här väljer jag en tidning till exempel. Och då kan man ju spara den som ett bokmärke. Eller som din favorit. Och då kan du sen gå tillbaka och läsa den. Och sen får du upp alla andra utgåvor som har funnits med samtidigt. Och sen är det bara att öppna upp och läsa. Och en sak som är väldigt viktigt, framförallt i dessa tider, det är att det är ju väldigt för naturen. För du har ju inga papper som behövs tryckas ut eller någonting. Utan allting finns ju samlat i denna appen. Så glöm nu inte att ta och kolla in i beskrivningen och i vår festkommentar för att testa Ridley i 6 hela veckor helt gratis. Och om det är som så att du skulle vilja säga upp det under den här perioden så kan du göra det när som helst. Men nu så är vi, så tror jag faktiskt att vi sitter i bilen på väg och ska handla en ny pyjamas och det kommer faktiskt här. Yes, då är vi på väg nu och det var det samarbetet med Ridley. Och, Men nu är det all fokus på att Handla en pyjamas. Det låter jättekonstigt, men vi behöver en ny pyjamas ändå liksom, och jag vill också ha en pyjamas. Jag menar, ska vi ha kvällsrutiner så ska vi ha, kanske inte matchen, det kan vi inte hitta, men vi vill ha pyjamas på oss liksom. Sticker till Empan. Okej, har vi aldrig varit innan. Vad vill du åka? Nej, jag vet inte, det sticker till Empan. My best friend didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. Sån här när man får gå ner från den.
Vi kunde lika bara haft en trappa istället. Vi kunde tagit den gröna trappan i mitten som hatar. Okej, okay, var hittar man på oss? Överallt. Var är vi nu? Vi är på... Vi bör hitta något till Lisa här i alla fall. Köpa en sån här till honom. Bilar. Kan vi inte göra en video där jag... Hogwarts. Oh, jag älskar det spelet. Oh my god. Kan vi inte göra en video där jag och Lisa stylar varandra? Där hon ställer mig och jag ställer henne. Jo, men det är kläder över. Mm. Det där var inte nice att se vad... Jag tyckte mer styla typ utseende. Alltså så typ det håret. Ja, nej. Kläder. Kläder, ja. Det får vi göra någon gång. Vad passar Lisa, tror du? Den här kanske? Med lite här. Unicorn. Denna. Och denna. Ja, den, ja, det är Hogwarts. Hogwarts. Kan du ta den? Harry Potter. Den här. Vad gjorde du för? Den här då? Den här då? Det är jag har visat den 5 gånger nu. Ja. Men den här blev bra den då? Jag är skitbra. Hallå? Ja, nu kör vi den. Skit. Det är inte till dig alltså. Nej, det är Mark 3. Är det här byxor? Kan du hålla? Ja, det är det. Nu sätter jag ihop för att de tillhör varandra. Där har du. Jävla stora. Hur stor är smal här? Smal? Ja. Vi har en plan A. Plan B är det. Plan A. Plan A är ju det man väljer. Ja, plan A. Vill du köpa den då? Nej, plan A. Ja, men... Det låter jättekonstigt. Men plan A är ju den man väljer. Det här är en plan B. Om man hittar ingenting plan A så har man ju plan B. Ja, precis. Ja. Det här är plan A. Men det vet inte vad jag gör. Kan man inte bara göra så här? Ja, och sen tar man den här. Så jobbar han. Så, skitsnyggt. Hej! Okay. Det är en liten. Så kolla in på Twilfit här nu. We'll be back. Fast det grå också. Ja, smarta är kanske lättast då. Mm, kanske lite mer smarta, ja. De är snygga. Mm, det är de. Ja. Du köper dem i lagen grå eller? Jag vill testa de svarta också och se vilken som ses bäst. Hitta dessa till mamma. De är mammas. Ja, de sitter lite tajta också. Hon gillar ju när de är lite tajta. Vi köper dem till henne så hon testar. Gud, bil. Jag tänkte, Zelda behöver ju en ny säng. Det ingår ju i kvällsrutinerna. Mm. Så att det, vi vårt förra avsnitt så såg vi faktiskt en fin säng till Zelda. Så vi köper den till henne. Vad har du den? Booty hole. Ja, då har vi kommit hem nu. Och vad har du gjort med huvudet då? Jag klämmer. Ja, fan. Nu är det inte med liksom. Nej, 3. Och du har precis tagit på dig pyjamasen. Inte byxorna dock. Det är inte byxorna? Nej. Nej, då får vi se det sen då. Men tröjan är tröjan rätt eller? Ja, tröjan rätt. Tröjan rätt, okej. Och nu ska du in och duscha. Mm. Men du ska sminka dig igen. Mm. För att det är ju inte riktigt kväll nu. Mm. Klockan är ju bara... 5:30. Och jag brukar sminka mig när jag inte har någonting att göra, så därför ska jag göra det. Precis, så du duschar och gör om liksom. Ja. Så att efter det så startar vi våra kvällsrutiner då. Mm. Men kvällsrutiner? Ja. Alltså kvällsrutiner, det menas väl ändå med liksom på kvällen, alltså inte så här. Ja, men det är typ vad vi gör på kvällen, till exempel efter vi ätit middag. Mm. Då kan man börja sin kvällsrutiner och så man går och duschar. Jag börjar min klockan 12, ifall jag ska... 12 på natten. Ja. Och sportlivet har precis börjat ju, så att... men jag tänkte, det är ju liksom här, man sminkar av sig, vad man nu brukar göra innan man går och lägger sig och så här. Så jag tänkte vi ska bli bjudna på middag hos grannar idag. Mm. Skaldjurspasta. Så efter det så startar vi våra kvällsrutiner. Men du Bella, varför duschar du redan nu och inte senare ikväll? För att du vill... Jag känner mig. Får jag få upp dig? Jag måste till tjejerna här inne. Hallå Elise. Hej. Vet du vad vi gör idag? Vi går igenom våra kvällsrutiner. Ja. Nu är det kväll. Mm. Eller är det mörkt ute? Vad ska vi göra nu? Hem till våra grannar och äta där. Ja, en kvällsrutiner, det inleder ju med att man faktiskt ska äta. Sen efter det så börjar vi ju våra riktiga kvällsrutiner. Som typ att ta på oss pyjamas, göra oss ordning, sminka av oss. Mm. Framförallt sminka av oss. För vad har du gjort? Grannarna brukar ju laga mat till oss varje dag. Ja, så vi brukar alltid åka hem till grannarna och laga mat. Det är liksom dealen vi har med dem. Så om vi skulle flytta hit här så ska de göra mat till oss varje dag. Ja. Och de var, ja, okej då. Nu går vi faktiskt fem minuter senare. Ja, men går du ut i hållet så vi kommer. Bella, kommer du? Ska du stänga dörren i mitt huvud eller? Skjuta. Förlåt. Har du dina skor då? Ja, vi ses i hållet då. It's me. Hi.
Vi har fått några nya som har flyttat in där borta. Ja. Jag vet inte vad det är för några. Så några yngre killar spelar fotboll i baksidan. Och vi tränade i morse. Ja, det gjorde vi. Som in i bomben. Rätt slut. Rätt slut i mina... Kolla här. Julbelysning fortfarande uppe. Har du sett Robbans nya bil? Vad sa du? Är det Lukas eller? Ja, det är nu Lukas. Tjena! Tjena! Hej, välkomna! Tack så mycket! Vi har ju vår kvällsrutin nu. Vi sa ju det att vår kvällsrutin brukar alltid börja med att vi åker hem till grannarna och äter middag. Exakt! Ja. Idag hade varit trist om jag hade bjudit igen. Ja, det var dealen liksom att vi skulle flytta hit där liksom. Att vi är med om ni bjuder på kärlek liksom. Ja, ja. Roberto! Roberto. Kom inte hit och bara hota direkt att ni ska och ni ska inte. Hej Lucy! Jag är där! Ja, nu ska vi bara njuta av det här underbara sällskapet. Kolla om jag har chicken nuggets. Stella, vill du ha chicken nuggets? Nej. Okej. Okay. Jag har lite... Vill du ha den här goda pastan kanske? Och lite spaghetti. Eller det är inte. Yes, nu har jag ätit. Det var... Fantastiskt gott alltså. Ja, Alice. Nu är vi hemma. Och du har precis ätit mat. Mm. Hur brukar dina kvällsrutiner vara nu? Vad är det du brukar göra när du kommer hem? Efter skolan och sånt här. Jag brukar titta i hon iPad och sen så går jag och borstar tänder naklar på mig. Och sen lägger mig och tittar på TV eller iPad och sen så lägger jag mig och sover. Vad brukar du spela? Roblox, titta på YouTube. Roblox och titta på YouTube? Ja. Har du någon favorit-YouTuber som du brukar titta på eller? Oss. Eller har du någon annan förutom oss då? Jag brukar bara titta på TikTok här på YouTube. Ja, okej, titta. Du menar de här shorts? Ja. Shorts, ja, okej. Okay. Kan jag inte gå in på TikTok? Jag har ju inget konto. Nej, du har inget konto då. Ja, det ser man. Det är vi i vår. Ja. Nu ska vi och kalla bindor till mig. Ska vi göra det? Okay. Det ingår i kvällsrutin. Det ingår i kvällsrutin, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Ja. Då får vi göra det. Ja. Ja, så vi snackade precis med Bella här om hennes kvällsrutiner. Hon bara, ja, vi måste handla bindor. För det ingår i mina kvällsrutiner. Och det gjorde ni inte när ni var iväg. Nej, vi glömde faktiskt. Ja. Ja. Men vem tar kvällsrundan? Jag tror att det är morse. Och jag tror henne eftermiddags. Och vem ska du gå och handla då? Ja. Nej, jag får köra henne. Hon kan inte... Nej, vad tänkte jag? Går inte ut. Nej, men jag går ut med henne i så fall. Jag har inte varit ut med henne. Nej, men då kan ju väl inte vandra själv. Ja, men. Ja, ja. Hon ändå som är glad. Ja. Folk är inte så bra humör idag, tydligen. Men när vi fixat bindor till dig så blir du på bättre humör då. Mm. Ja, då kör jag dig så blir du ännu bättre humör. Mm. Och så går du upp en cellen för att jag kör dig. Nej. Det går ju ut tillsammans då. Nej, du kan ju gå själv. Okej, ja. Det tillhör ju kvällsrutinerna. Men normalt sett på vardagar så är det alltid mamma som tar Zelda på lunchen. På eftermiddag. För jag brukar gå med Zelda på morgon. Ibland lunch. Men ibland kommer Bella hem lite tidigare från skolan. Då brukar du gå ut med henne på lunch. Och nu, vi har verkligen kört helt tvärtom nu. Ja, så här brukar vi inte. Så här brukar vi aldrig göra annars. För att alltså, även på helger så brukar jag gå ut på morgonen. Ja, och då så tar jag henne på lunchen. Ja, och så tar man på kvällen. Ja, och nu är det så här... Ja. Nu blir det helt förvirrat. Men en förvirrad kvällsrutin. Får sälja mig. Ja, vi måste visst komma. Nu är hemma. Bindor införskaffad. Men hur går de riktiga rutiner till? Vad gör efter vi har ätit liksom? Vad brukar du göra då? Vad är det första du brukar göra? Ingenting. Inga läxor och sånt här. Ingenting. Kan du visa hur du ser ut när vi gör ingenting? Så här. Så gör man ingenting? I 3 timmar kanske? I 3 timmar? Oj jävlar! Vad sända! Det är så fin du är! Ja. Det var så det ligger så 3 timmar. Kommer tillbaka om 3 timmar. Så vi kan fortsätta. Eller om 4. Eller 4. 4. 4 timmar, okej. Okay. Sen hoppa ner! Sen hoppa ner. Och jag går ut med Zelda. Våga hoppa ner! Kom Zelda! Kom Zelda! Så du tycker jag Zelda? Åh, vad kallt var ute! Kom precis hem med Zelda.
Så det är faktiskt Sällas kvällsrutin egentligen. Sälla brukar få mat också när vi får mat. Och då är ju kan vara också klockan där mellan 5 och 6 ungefär. Du Lisa, vet pappa har köpt ny pyjamas till dig, va? Va? Du har köpt ny pyjamas till dig. Jaha. Så tänkte i din kvällsrutin så tar du på dig pyjamas. Du kan ju ta på dig pyjamas. Ja. Ja, hallå mamma. Hallå. Vad är dina kvällsrutiner? Komma i säng så fort som möjligt. Och du är nästan på faktiskt den som går och lägger sig först av alla. Ja. Vilken tid lägger du med den? Alltså jag går väl och lägger mig kanske vid 8-9, men jag somnar vid 10 ungefär. Och när går du upp då på morgonen? Jag går upp vid 5:45, 6. Det gör inte jag. Nej. Jag går upp kanske mellan 7:30. Så. Ligger ni och sover? Ligger vi och sover. Snarkar. Som små grisar. Du har redan smickat av dig? Ja. Nice. Ja, jag köpte nya pyjamasbyxor till dig. Så att vi får se om de passar. Ja. Och titta. Nice. Så om ni undrar vad som händer här så har vi slängt ut mattan från vårt rum och tog in den mattan vi hade i från vardagsrummet innan. Vad ska du göra med den? Jag tror vi ska göra oss av med den faktiskt, den ser inte så fin ut. Så sen ska vi ha en ny matta här sen. Till vem? Så hittar man. Vad sa du? Ja, den var jättefin, va? Ska vi, vad brukar vi mer göra? Det är, du måste ju sminka av dig också. Ja. Du har ju massa grejer i ansiktet. Och sen brukar vi ju ta fram kläder oss till imorgon. Ja. Det ska vi också göra. Så gå in och sminka av dig. Jag vill inte gå in på mitt rum. Nej, men du får toaletten och sminka av dig. Är det någon speciell avsminkningsmedel du brukar använda? Ja, men det är en tånkräm. Jag hittade. Vad heter det? En tånkräm. Vad heter det? En tånkräm. En tånkräm? Ja. Jag vet inte, efter en rosa kräm. Är det en sån där, Anna? Ja. Detta är en sån som man gör rent i ansiktet. Ja, men jag menar en sån som en rosa krämgrej. Sen så öppnar man och så är det kräm i, någon vit kräm. Mm. Det är inte där, det är krämerna ligger där. Vi får fråga mamma. Mamma, vad är det Bella Elis letar efter? Nej, det var inte den. Hon säger en tånkräm. Vad är det för någonting? Du vet. Hon ska sminka av sig. Den här krämen. Krämen? Ja. Du får först tvätta av ansiktet ju. Ska vi sätta upp luggen först? Den luggen... Nej. Nej, sätta upp det jag har. Så, då blir det av med luggen. Ja, då får man se ditt fina ansikte. Ja, det blir inte så bra. Nu. Nej, inte riktigt. Vi tar lite tråd också. Alltså det ligger inget här under, det är bara att... Men det är det här på sidan då. Men allt det här som är där under har jag... Åh, oh, det har ett sår där. Och så då? Ja, det är. Och tända den lampan också. Sådär ja, och nu när du har sminkat av dig då, Elis. Vad gör du då? Borsta tänderna kanske? Ja. Pappa och mamma som brukar borsta igen tänderna då? Ja, men nu gör jag det. Ska du göra det själv nu? Ja. Okej, okay, om du gör det själv först. Mm. Och sen får du avsluta pappa, okej? Okay? Ja. Jag vill ha Edas tandkräm egentligen. Men ta den då. Alla nu har likadana tandkräm utom jag. Ja. Det är bara för att vår innehåller lite mer flår, vår tandkräm. Ja. Borsta, borsta, borsta. Måste man ena sidan först, va? Vet du hur många minuter man ska borsta? Gissa. På. 2 minuter som har röstat till mig. Och stark. Stark. Var du stark då? Ja. Känns det bättre? Än så starkt? Nej. Det är fortfarande lite röd men det kan också synas sen. Öppna munnen. Och så tar du, vad säger Tegon? Vad säger den? Amen. Det är bara att dricka vatten. Vad hjälper vatten ut? Kroppen. Ja, och det här var mammas kvällsrutin. Ja. Vad gör du nu mamma? Packa lite medicin. Lite medicin? Ja, nej. Okay. Mycket. Men det är mycket vitaminer också? Det är vitaminer också. Vitamin. Och medicin då, om jag leder. Ja, precis. Ja, det har du sagt innan att du inte leder. Mm. Så att, vad är det speciellt medicin du tar mot dig då? Vad heter det? Plakanin. Okej. Okay. Är det malaria-medicin? Yes. Vad
Ja, så är det. Starkare är jag. Alla har vi våra tempo. Ja, jag vet inte vad din är. Mm, nej, inte jag heller. Att jag är jag. Men hur är det dina ledare? Det är bra. Det är bra. Det är jättebra. Så medicinen hjälper. Ja, och det är ju det som är huvudsaken. Att det hjälper. Och nu ska vi ta fram kläder till morgon, va? Ja. Yes. Det är ditt nya gosedjur. Ja, det är tungt. Du gillar den? Ja, jag gillar såna. Du gillar sådana squeezy? Ja, de är jättegoda. En tröja här redan och ett par strumpor. Ja. Så du har de här strumporna, den här tröjan. Ska du på dig den tröjan imorgon? Ja. Den är jättefin. Ordning och reda. Ska du ta den toppen? Ja. Mm. Och så ett par svarta byxor. Jag tror byxor. Jag hade de där svarta byxorna som jag hade på mig. Ja, du är på dem? Ja. Okej. Okay. Och nu är det ju sportlov och så då ska ju Elise gå på... Fritidsmorgon. Fritids, så det är ju bara massa lek den hela veckan. Ja. Och sen på fredag ska du vara ledig tillsammans med mamma. Jag ska jobba, jag har jättemycket att göra. Och nu när du är färdig med allt, ja. Vad brukar du göra då? Ibland frågar mamma om plätor och ibland sätter jag bara... Så, eller lägger mig eller så tittar jag på iPad eller... Du tittar på TV kanske också? Ja. Nu är TV där uppe. Ska du upp och göra det? Du tar din iPad då? Ja. Alltså så mysigt här uppe är alltså. Ja. Ta bort den här skålen. Det ser så nära taket också. Oj, jag har en liten skål här. Men det är ju allt för dina kvällsrutiner, eller hur? Nu ska vi faktiskt kolla vad Bella gör med hela kvällsrutiner. Ja. Hon sa att hon brukar slappa 4 timmar innan hon börjar med sina rutiner. Godnatt. Ja, godnatt. Så hjälp oss att stänga ner tvn om en liten stund. Ja, om du somnar. Har det gått 4 timmar nu? Nej. Knappt gått en timme. Ska inte börja med dina kvällsrutiner nu? Aha, okej. Okay. Kan inte börja med något då? Det här är min kvällsrutin. Du bara ligger där och slappar liksom. Ja. Du kan inte börja med något, typ sminka av dig eller... Jag sminkar, det är det jag menar. Jag sminkar av mig om 4 timmar, om 3 timmar. Ja men, okej, okay, mitt i natten. Ja. Jag ska läsa, det ska jag göra. Du ska läsa? Mm. Mm, du brukar ju läsa, va? Det här, men det här är min bok. Det är ju skolan. Mm. Chick, chick. Nice, är det spännande? Faktiskt. Faktiskt. Vill du läsa med Bella? Hej! Sella brukar ibland ligga här inne. Men du, kan jag få honom då? Tack. Alltså nu är klockan mitt i natten. Nu är klockan 11, nu måste hon. Nu har det gått 4 timmar. Ska du kärleksbrev? Nej. Gör du läxa? Ja. Har det gått 4 timmar nu? Ja, faktiskt. Har det? Så nu... Nu ska jag bara ta min smink, sen ska jag sova. Ja, viktigt. Let's go. Så. Kan vi ta det stora toaletten? Nu vad händer? Har fått utslag. Här. Känn. Vad då? Mm. Jag måste ringa till vårdcentralen. På allvar. Jag har sökt ringa någon av er som vet vad det kan vara för någonting. En intimtvål. Jag har ingen bättre. Åh, fäst du. Men den där tvålen, den där, den är... Alltså den förstör min hud. Åh fan, ja. Så. Ja. Därför tar jag en intimtvål. Ja. Så som det sker. Mm. Och det här gör du varje morgonkväll egentligen då? Ja. Huvudet. Ja. Nej, åh, inte på den. Jo, det är filt. Det är filt ju. Okej. Jätteonajs. Vi ska ta sån här, för allt är förmodligen inte borta i mitt ansikte. Okej. Aha. Pappa är inte... Är det där man kan blåsa? Nej. Va? Nej. Nej, vänta. Jag har sett det på TikTok. Ja, kolla. Jesus. Ja. Köpa sån riktigt tvål. Kan man ha något tips kanske? Ja, jag har ju en. Och det är ju från det märket. Ja, men det finns ju annat tvål specifikt. Jag vet inte, mamma köpte fel. Mamma köpte fel, okej. Okay. Ja, och sen smörjer du in dig. Nej, borsta händerna först. Nej, ja, borsta händerna först. Ja, men det är många. Jag har så ont. Ja. Och min kvällsrutin så brukar jag också... Faktiskt, borsta tänderna. Okay.
slutslar man och... Du är vuxen. Nice. Jag slänger den här. Så slänger den. Det är bra. Filmar du? Va? Filmar du? Filmar du? Ja. Vad gjorde du? Jag gick ner så här. Är det en bra metod? Simba. Jag tror det. Du tror det? På kvällarna snålar vi inte. Ja, men då... Den här, men då. Så här. Biotermes anti-age. Man blir gammal. Jag gjorde faktiskt det innan idag. Jag glömde filma det. Gjorde jag en peeling på mitt ansikte också. Syns inte det? Kanske jag också behövt. Ser du inte så fin min är? Jo. Absolut. Så nu blir jag 20 år yngre. Får du en ny pyjamas? Mm. Jag vågar inte sätta på mina gråa byxor för jag har mens. Vad sa du? Jag vågar inte sätta på mina gråa byxor för jag har mens. Ja, okej. Okay. Du vill inte sova i de nya byxorna? Nej. Okej. Okay. Så du hänger den så? Ja. För den har ingen sån här. Den har ingen sån här. Kan inte hänga den på ditt rum istället. Vad ska jag göra då? Känns som jag har 40 handdukar på den istället. Vadå då? Blir de bättre? Ja. Av det? Ja. Bättre än att inte ha någonting. Jag skulle ringa vårdcentralen förra veckan, men det var ju... Ja, det var ingen som ville svara ens. Yes. Det var din morgon... Nej, kvällsrutin. Och morgontin. Är lite tvärtom då. Kanske. Ja, ja, men det var allt för familj Arkombes kvällsrutin. Godnatt. Så godnatt. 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 Ja, godnatt. Glöm inte prenumerera och bli ner i familj Arkombes. Lägg tummen för den här videon, så ses vi i nästa video. Så... Hej då!